där vad är ditt mål med Youtube? Och jag vet inte om jag menar allmänt mål. Allmänt mål är väl bara att fortsätta göra så bra jag kan. Bli så stor jag kan. Allting är så mycket jag kan helt enkelt. Men det enda riktigt spontana målet jag har, det är 5 på subs innan 2018. Senare. Jag har ingen aning hur jag ska starta sådana video, helt ärligt. Tack, antar jag. 5000 prenumeranter. För ett par månader sedan hade jag en Q&A där jag fick frågan vad mitt mål med YouTube var. Och jag svarade 5000 prenumeranter innan 2018. Halva 2017 har inte ens gått. Och jag är uppe i typ 5700 när jag spelar in där. Jag bara säger ett stort jävla tack. Det har varit så sjuk jävla respons på sista tiden. Så att jag vill bara ta tillfället och tacka och ge tillbaka till er. Så att jag kommer ha en giveaway. Och anledningen till att jag spelar in det här så sent är för att precis... eller någon timme innan jag skulle spela in den här, så var det faktiskt en, jag vet inte om man kan kalla det app, men jag vill säga app, som hörde av mig till mig. Det här är faktiskt en app som jag använt väldigt mycket för kanske ett halvår sedan, som hörde av mig till mig och frågade om de kunde sponsra till en giveaway. Och då kände jag att absolut, för de har möjligheten nu att kunna göra trippelt så mycket som det skulle vara i den här giveawayen. Och eftersom det är en app som jag har använt mycket, alltså jag ljuger inte. Många kanske säger så här, den här appen, eller den här produkten har jag använt mycket när de blir sponsrade. Men det här är faktiskt en app som jag har använt mycket förut. Och då känner jag att, absolut, jag kan göra reklam för dem. För det är en bra app. Vi jag säger app, okej? Okay? Och så kan ni vinna mer på det. Det känns som en lite win-win situation. Så den här appen är Cash for Apps. Och det är en av många appar som... man till exempel, eller jo, man får liksom poäng för att ladda ner appar och kolla på videos sånt som du sen kan använda till exempel FIFA points. Och ja, här får ni lite så här info om hur man använder den. Okej, så i länken i beskrivningen högst upp så kommer det finnas en länk till Cash for Apps. Och där går ni in och då kommer stå Get for iOS. Eller om ni har då Samsung så står det förmodligen Get for... vad helvete står det då? Get for Google Play? Ja, jag har ingen aning vad Samsung använder. Men tryck i alla fall där. Och så kommer ni skickas till App Store. Och då är det bara att ladda ner den appen. Eftersom jag har appen så kan jag lika gärna open. För att vad fan ska jag radera och ladda ner den igen för? Jag tror ni vet hur man laddar ner en app, eller hur? Den är helt gratis. Trycker på open. Och då kommer ni skickas till den här hemsidan igen. Och då kommer det stå att ni ska skapa ett konto. Men eftersom jag redan har ett konto så kommer jag in direkt till där jag kan börja tjäna saker. Och det är viktigt att efter att ni har skapat ett konto så måste ni klara minst ett så här offer. Om ni laddar ner en app och testar eller om ni gör något annat. Det spelar ingen roll, men ni måste göra en, annars så kommer inte... annars kommer ni behöva göra om det nästa gång ni prövar. Och det här är då ett jätteenkelt sätt att få. Om vi trycker på till exempel reward så finns det här massa Google Play, Steam gift card, G2A gift card. Vad är det här detta då? Och då ser ni också att om man trycker här så, om man klarar 4 app offers så kommer man kunna kolla på till exempel videos och göra så här. Vad heter det? Service, vad fan är det på svenska? Undersökningar heter det, undersökningar. Och liksom det är väldigt enkelt sätt att få pengar på. Och då kan ni få till exempel så här. Och till exempel om ni tar G2A gift card, så kan ni då byta in dem i, vi säger $10 $10 kan inte prata. Då kan ni alltså gå in på G2As hemsida
Och skriva in den här koden som ni då kommer få när ni beställer den. Ni kommer få på mailen som ni skrev upp när ni registrerar er. Och då kommer ni helt enkelt få en kod. Ni skriver in den på G2As hemsida. Och så har ni då fått $10, vilket är ungefär 100 kronor. Och ni har liksom fått det på att ladda ner appar och kolla på videos. För det är inte så svårt att få tag på sådana här poäng faktiskt. Om ni också använder länken i beskrivningen samt direkt efter att ni har skapat ett konto så gör ni ett offer, så kommer ni också få bonuspoäng. Jag minns inte exakt hur mycket det var, men ni kommer få bonuspoäng som ni inte skulle fått annars. Så det är ännu lättare att få tag på det då. Så gå ner i beskrivningen, tryck på länken och börja få poäng helt enkelt. Men nu tror jag att ni alla är intresserade av hur man kan vinna det här. Så då kanske ni undrar exakt vad den här, varför jag heter hur man får gratis Timofisabaxen och sådär i titeln. Och det är för att jag kommer dela ut tre olika PSN-koder som ni kan använda till spel om ni vill, eller så kan ni använda dem till FIFA Boys under Team of Season. Och då kommer det vara en värd 400 kronor och två stycken värda 200 kronor som ni kan vinna. Och hur vinner ni då? Jo, det är enkelt. I beskrivningen finns en länk till min Instagram. Det finns också en länk till en bild där som jag lagt upp. Den bilden ska ni göra så enkelt att ni ska gilla den bilden och skriva en fråga till en Q&A. Och sen skriver ert Instagram-namn i kommentarerna. Så behöver ni självklart prenumerera och likea videon också. Men det är väl ganska underförstått, tänker jag. Det är väl kraven för alla. Och sen kommer jag inte låta ut de här koderna samtidigt heller. Utan jag kommer låta ut, jag kommer låta ut dem lite då och då liksom. Så att, ja. Och samma person kan vinna också. Då har ni väldigt tur, kan ni vinna 800 kronor. Men oddsen för att man vinner alla är ganska små. Så att, ja. Men man kan. Jag önskar att jag kunde vinna, eller att jag kunde dela ut PSN-kod till alla, men jag har inte råd med det tyvärr. Jag är en liten tonåring. Jag har inga pengar. Jag knappt råd med en pizza. Jag ljuger inte ens. Fråga mina kompisar. Jag knappt råd med en pizza. Så yes, jag hoppas att stegen var väldigt enkla. Allt ni behöver är att prenumerera på min kanal, likea videon, gå in på bilden i beskrivningen, eller om det går till min Instagram. Följ mig på Instagram också såklart. Sen så bara kommentera en fråga, gå tillbaka, skriv ett Instagram-namn. Det kanske låter så många steg, men jag tror att det är ganska enkelt egentligen. Prenumerera och gilla liksom, det går ju snabbt. Sen gå in, skriv en fråga, gå tillbaka, kommentera vad ni heter. Och även ifall ni inte vinner så kan ni ju självklart då tjäna ihop era egna FIFA points med hjälp av den här appen Cash for Apps. Finns en länk i beskrivningen, självklart. Och yes, ni vet hur man gör. Så det är bara att börja vinna nu. Vinna är väl fel ord, men tjäna ihop saker. Men tack för att du kollat. Även om det här är din första video på kanalen du kollar på, eller om det är din 780:e video du kollar på, så vill jag bara tacka så sjukt mycket för att du tar tid av din tid. Det lät bättre i mitt huvud. För att du tar tid av ditt liv att kolla på mig när jag sitter i mitt rum och liksom spelar FIFA. Eller bara allmänt bara pratar. Tack så sjukt mycket. Tack för responsen på senaste tiden. Jag tror det aldrig skulle gå så här bra. Ni hade den här Q&A:n förut. Så ja, jag vill bara tacka. Så hoppas jag vi ses i nästa video. Jag vill bara säga lycka till alla i den här giveawayen. Så man har det så bra. Jag måste komma ihåg att säga en sak. Hej då!